Det är en kort film på den här också. Det är på plan 2. Akademiska hus informerar. Hur händer det i motion? Det var kulvert plan. Haha. 1, 2, 3. What? 5. Såklart lol. Floor passing time, nice. Där sitter rösten. Våning 2, entré. Våning 2, entrévåning. Efter 4. Det var en väldigt kort färd. Gud, det är det. Gnissliga dörrar. Och that's it.